Nej, fuckar också. Ja. Oj, nej men det blir jättefult. Nej men det funkar. Hej! Det är fult. Fult? Nej, tyst nu. Hey. Sätta på den också. Men det är på. Fan, jag har ju spelat in 10 sekunder nu och bara köta på mig. Se vad trevligt var. Hur går det? Kolla av. Jag glömde filma allt, jag gjorde tuppen. Ja, så, såhär ser det ut. Vi kommer ju sämst. Nej men sluta. Man kommer inte se någonting. Jo, man kommer inte se någonting. Här är vår, fan vi skulle ha bäddat sängen innan. Ja, ja. Ta, visa sen. Ja, vi kan, här är före. Pre-bed. Här, så här ser det ut. Här har vi massa frukt och vatten och böcker. Som hon läser för mig medan hon kör. I alla fall. Och vi såg en björn. För typ... 2 timmar sedan. Ja. Det var coolt. Black bear. En black bear. Den var jättesatt. Ja. Såg ut som min gamla hund. Fast svart då. Då hade du fan stor hund. Ja, skitstor hund hade jag. Ja, stor. Stor. Hur stor? Jättestor. Vi är på väg mot... Revelstoke! Nej. Vi är på väg mot... vart fan är vi på väg emot? Jasper. Jasper och Babasso eller något sånt. Undrar om det är hörseln som vi märker snart. Jag skulle provfilma. Nej men det här är provfilmet. Eller? Fan. Det här hörs ju. Så här mycket festar vi. Ja, ja det var tagning 1, dag 1. Lite uppdatering om hur vi har det. Ja, tack till alla följare antar jag. Tack. Ja. Silvia-vinkningen. Jag vill hälsa till mamma. Vill du hälsa till någon? Jag också vill hälsa till din mamma. Min mamma. Jag vill hälsa till min mamma. Ja. Vi hälsar till bara mamma och dig då.